Avslutningsvis har Studiopop naturligtvis inte missat helgens stora rockfest. Den saltstänkta upplevelsen Allt för sjön i Stockholm. Men om det får inte ni prata om, utan ordet lämnar vi istället till en god liten matros från Götet. Sjön och musiken kan faktiskt höra ihop, hur omodernt det än låter. Annars hade jag inte lyssnat på Möte i monsunen med Evert Taube. Eller Lasse Dahlqvist, och det är musik som jag har vuxit upp med. Skepp och hoj!